Som TV4 Nyheterna har rapporterat i veckan har mottagandet av de ensamkommande flyktingbarnen blivit en miljardindustri. Kommunerna är desperata för att få tag på bostäder åt flyktingarna och kan betala tiotusentals kronor i hyra varje månad för varje flykting. När nyheterna granskade 53 av hbv hemmen hemmen för vård och boende, visade sig att 23 stycken hade vinstmarginaler på över 10 9 gjorde vinster på över 20 och det företag som tjänar mest hade en vinstmarginal på 72 nu reagerar också statsminister Stefan Löfven på de här uppgifterna. I en DN-intervju säger han att han är väldigt besviken på företagen som systematiskt tjänar stora pengar på flyktingkrisen.